Det här är sista dagen. Vi är i Trollkarlstjärn. Vi har varit här uppe nu i 3 veckor. Och det har varit helt fantastiskt att kunna ha coronakarantän här uppe. Nästa gång vi kommer hoppas jag att vi får äta lite hallon. Kanske smaka av tomaterna och gurkorna där i växthuset. Hoppas jag hinner såga lite mer ved och hugga lite också nästa gång. Det här är en utav favorithörnen här i Trollkarlstjärn. Idag har rhododendron slagit ut. Robban, det här ser verkligen ut och har växt ordentligt. Ja, jag ska se om man behöver, jag har ju satt dem lite glest, men om det är så att man behöver gallra lite grann ändå. Jag ska titta på en, tar upp en. Ja. Ja, den var liten, men det är ju naggande god. Ja, men jag tror kanske inte att man behöver gallra så mycket. Nej. En stolt rädisodlare. Nu är det slut på det fina vädret. Nu är vi på väg hem till Uppsala. Men vi är ju glada för den tid vi har haft med 3 veckor med solsken i princip. Fram